är dags för veckans vinnare! Okej, vi har fått in en del svar. Dra en lapp här. Det var ingen som gissade rätt på alla djuren. Men ni gissade rätt på att det var Johannes döparen. Så veckans vinnare är... Levi! Grattis Levi! Vi skickar ett pris på posten till dig. Håll ett kik. Rätt svar. Johannes döparen och 10 djur. Vi tittar igen. Johannes döparen, han var en speciell filur. Han var släkt med Jesus. Kanske en näskusiner. Han var äldre än Jesus. Han var hela 6 månader äldre än Jesus. Johannes, han uppehöll sig i öknen. Inte en sån där sandöken där man får massa sand i ögonen, utan en stenöken. Det växte inte så bra, där bodde ingen. Där var Johannes. Han var klädd i kamelhår. Han hade ett läderbälte om livet och han käkade god mat, vet ni. Det var vildhonung och så var det gräshoppor. Har ni smakat det? Alla bara visste att det skulle bli något speciellt med Johannes. Hans mamma och pappa, de var egentligen alldeles för gamla för att få barn. Men Gud gjorde ett mirakel. Och hans pappa, som inte trodde på att Gud skulle göra det här miraklet, han kunde inte säga ett enda ord på över 9 månader. Helt tyst. Och när han väl kunde prata igen så var alla så övertygade om att wow, vad ska det bli av denna pojken? Flera 100 år tidigare så pratar man om Johannes. Det står skrivet om honom att en röst ska ropa i öknen och förbereda vägen för Herren. På den tiden, om en kung skulle resa från en plats till en annan, och de hade inte vägar som vi har idag, så skickar man folk före som skulle förbereda vägen. Som skulle se till att det inte låg hinder i vägen, ta bort stenar och göra det lite mer plant och inte så krokigt och upp och ner och hit och dit, utan göra en väg. På samma sätt så skulle Johannes ropa i öknen och förbereda vägen för en kung som skulle komma. När Johannes var i öknen så kom det människor överallt ifrån för att lyssna till vad han hade att säga. Och de vände sina hjärtan till Gud. De började tänka på Gud och ångra sig från allt fel som de hade gjort. Och de lät döpa sig av Johannes i floden Jordan. Johannes pratade om någon som skulle komma efter honom. Och som var helt fantastisk. Som skulle vara så wow! Alltså honom måste ni se. Honom får ni inte missa. Vem var det då Johannes pratade om? Vem är det vi inte får missa? Vem är det som är så fantastisk? Det är ju Jesus. Och vem är då denne Jesus? Nu är det dags att be. Och jag tänkte vi skulle köra en tärningsbön. Jo, det går till så här att man har 2 tärningar. Eller så har man en tärning och slår 2 gånger. Men det är roligt att ha 2 tärningar. Den ena tärningen kommer att bestämma vad vi ska be för eller tacka för. Och den andra tärningen kommer att bestämma hur vi ska be eller tacka. Kör vi! Vad ska vi be för? En tvåa. Vi ska be för någon som mår dåligt. Och hur ska vi då be? Kolla. En 4. Genom att blunda. Det var ganska enkelt. Okej. Om du funderar på någon som mår dåligt så ska jag fundera på någon som mår dåligt. Gode Gud, jag ber för de barn i Örkelunga som har en klump i magen när de ska gå till skolan. För att de blir mobbade eller känner sig utanför. Jag ber att de ska få känna din kärlek och att de är underbara. Amen! Veckans tips.
Tada! Jag älskar trick. Och idag ska jag visa er ett. Man har en vanlig sedel. Och så tar man och viker sedeln. Så, tre delar. Sen lägger man det på sina fingrar. Och så, tada! Kan man ta bort den här? Och sedeln balanserar. Kul, va? Varsågod och prova. Nej. Jag ska lära er hur man gör. Så kan ni nu be alla vuxna att nej, de ska inte vara tysta. De ska blunda, inte lyssna. Så ska jag lära er barn hur man gör. Så kan ni göra tricket på era vuxna sen. Så här går det till. En helt vanlig sedel. Men en tia eller något annat mynt gömd i din hand. Så när du ska vika sedeln, så stoppar du myntet, viker ihop, balansera och släpp på ena handen. Lätt som en plätt. När du ska veckla upp sedeln, slidar du först ner myntet, så ger du till en annan. Varsågod och prova. För att du ska lyckas med detta så måste du öva. Prova så att du klarar det minst 5 gånger i rad innan du provar tricket på någon annan. Lycka till! En ny tävling nästa vecka. Gissa bibelberättelsen. Och räkna hur många saker man kan äta. Det kanske är bröd eller äpple eller vad vet jag. Skicka in ditt svar på numret nedan. Vill ha det senast onsdag så är ni med i nästa veckas dragning. All right! Glöm inte att du är awesome. Vi ses igen om en vecka. Ha det bäst!